god kväll. Det har rustats för fotbollsfest på flera håll i världen i flera dagar nu. Här hemma spelas ju alla Stockholmsderbyn på Råsunda av säkerhetsskäl. Och där var det allsvenskt ikväll. Hemmamatch för Hammarby mot AIK. Hammarbyklacken med stora förhoppningar efter Bayerns starka säsongsinledning. Sammanlagt 29 393 på Råsunda. Bästa publiksiffran i år i allsvenskan, såg först en trevande matchöppning. Men såg sen Kennedy Bakircioglu dra till från sin högerkant efter 8 minuters spel. Daniel Andersson i AIK-målet. Strax därefter tar Charbel Tova initiativet för AIK. Den bollen strök förbi Lasse Erikssons stolpe. Rätt ostrukturerat och trångt var det, och här bara ett exempel på felpass som satte stopp för offensiva framstötar i båda lägren. Ny okoncentration. AIK tappade bollen och spelet vände till Hammarbys fördel. Andreas Hermansson inväntar det Kennedy. Som väntade lite för länge med skottet. Allt mer AIK ett tag. Den här djupledsbollen från Daniel Tjernström är riktigt väl slagen, och Teddy Lucic löpte föredömligt. Men Lasse Eriksson läste och avvärjde det lätt. Lucic stod för mycket offensiv vilja. Sista chansen före paus. Christer Forst. Till Hammarby starke huvudspelare Peter Markstedt. Med mycket tuffare hot än så där ställdes inte derbymålvakterna inför i den första halvleken. Och andra halvlek inleddes i total dimridå efter ett bengaliskt eldfyrverkeri. Men sen följde en riktigt bra Hammarby-möjlighet att ta ledningen. Mikael Andersson stickade till Andreas Hermansson. Siktade väl, men det öppnaste läget så långt i derbyt, fortfarande mållöst med 20 minuter kvar. Domare Karl-Erik Nilsson behövde en vårdpaus innan spelet kunde fortsätta. Det hände mer efter paus. Hammarby kontring på nytt. Kennedy lämnar över till Forst. Framför mål finns Hermansson och Mikael Andersson. Men Lucic agerade kvickt. AIK-anfall modell bättre. Ja, mycket bra. Bollen bort till inhopparen Stefan Ishizaki. Nebojšan Novaković så när. Måttade han rätt, men Eriksson tände ut ordentligt. Två gånger Hammarby mot slutet. Hermansson ensam igen. Och så först in till Andreas Bildt. Det tog sig i andra, men några mål fick vi inte se. Att notera förstås, nästan 30 000 såg på, och Hammarby är fortfarande obesegrat i årets allsvenska. Säsongens hittills högsta publiksiffra, tycker du att ni bjöd publiken vad den var värd? Ja, det var ju känsligt åt båda håll trots allt. Det var en jämn och tuff match, så det tycker jag nog. Första poängen här på Råsunda mot AIK på länge. Ja, man får ju börja någonstans. Även om man på slutet hade vi några jättebra chanser som man kunde hoppas vi kunde sätta dit om att få tre, men en poäng är inte fysiska om heller.